Men först kan jag ju smyga fram, fast det kanske är dumt att dra sladden i snön. Min hund heter Katt och min katt heter Bror. Missförstånden blir värre än ni tror. Hunden får kattmat och katten får skor. Så ser det ut där jag... Hej allihopa! Här står jag och fryser. Anledningen till det är faktiskt ingen annan att jag vill önska er en fantastiskt god jul och en härlig fortsättning. Men det finns också en annan anledning som döljer sig där bakom. Det är nämligen så att jag har ett projekt med 4 andra härliga vänner. Vi har startat ett pojkband från 90-talet och vi kallar oss för Uptown Boys. Som vi väldigt gärna vill att ni ska se. Ni kan följa oss på vår fanpage på Facebook. Men ni kan också kolla på oss här på YouTube. Sök på Uptown Boys Sue. Eller klicka här. Ha det bra nu. Och återigen, god jul!